Då tänkte jag här idag, det har ju blivit annonserat inga andra gudar. Och jag skulle vilja börja med att säga att den som inte lär av historien är dömd att upprepa den. Det är sånt här vanligt ordspråk, men det är faktiskt väldigt sant. Paulus, han uttrycker det på ett annat sätt i Korinthierbrevet, där han säger att det som var upptecknat här i det gamla förbundet, det har blivit nedskrivet för att vara liksom som en lärdom för oss som har tidernas ände in på oss. Och så att det här med vårt förhållande till historien, det kan se lite olika ut. En del yngre tycker att ja, men liksom, det har aldrig skett någonting tidigare som det som sker nu. Utvecklingen går framåt hela tiden och vi har inte så mycket kanske att lära. Andra, de upplever rotlösheten. Det är som en slags identitetskris i kristenheten. Ja, det är mycket konstigt som har skett. Olika ledare som har gjort och uttalat saker som har gjort att många kristna känner sig vilsna idag. Och det är väldigt viktigt om vi ska kunna liksom vara frimodiga i vårt vittnesbörd och när vi så att säga ska presentera vår tro, så måste vi ju veta vad vi tror på. Annars är det inte så lätt att vara frimodig. Och då har vi det här sökandet efter rötter, och en del de söker i kyrkofäder, andra i judiska ceremonilagar och annat. Och det är ett sökande, skulle man kunna säga. Men jag skulle vilja föreslå att man går hit i den här boken. För här har vi, och här kan vi se den första församlingen i apostlagärningarna. Det menar jag, det är originalförsamlingen. Där har vi liksom det som Gud har tänkt. Det Gud hade tänkt med sin församling, det visste han redan år 33 efter Kristus. Så visste han precis hur hans församling skulle vara och se ut. Han visste det lika väl då som han vet det idag. Så att jag menar, här har vi mönsterbilden, här har vi det som Gud har tänkt. Och därför är det så härligt att gå tillbaka och läsa och se och få korrigera sig efter det som är mönsterbilden helt enkelt. Och se, så här vill Gud ha det. Det är också som Judas skriver i sitt brev, att han förmanar oss och säger att vi ska kämpa för den tro som en gång för alla har överlämnats åt de heliga. Så att det behövs inte alla de här pålagorna och tilläggen som har tillkommit under åren och det som man i katolska kyrkan har samlat upp, som man kallar för traditionen, som man har lagt till och kompletterat, utan det duger så väldigt, väldigt bra med Guds ord. Sola scriptura. Det räcker för mig och det räcker för dig, det räcker för oss alla. Därför att det här är Guds ord, det är inte mänskliga tankar och idéer som har lagts till, utan här har vi Guds ord. Det är vad vi tror på, eller hur? Ja, gott, ni är med mig. Och då tänkte jag här idag bara lite grann, för att det är så här att jag håller på nu, ja, i alla fall ganska länge, och skrivit och nästan all min vakna tid så skriver jag och läser och skriver och läser. Jag håller på att skriva en bok, och den här boken den har då titeln Inga andra gudar, och den har inte kommit än. Den skulle ha kommit, men det är ju så, jag har inte skrivit någon bok förut, så jag vet inte hur lång tid det tar, och uppenbarligen så tar det en hel del tid. Men jag vill att det ska vara ordentligt och att allting ska vara korrekt. Jag har jobbat mycket med, och vi gör riktiga källregister och går igenom allting, så att liksom, man ska förstå att det här är på riktigt.
Och då har jag studerat det här och jag är väldigt intresserad därför att det är ett väldigt stort intresse för mig att se å ena sidan då fortsättningen på apostlagärningarna. Det som så att säga vi kallar för de fria församlingarna som då har funnits genom generationerna och se dem. Syskon vill jag verkligen säga. De syskon, de som har gått före, de som har berett vägen för oss på många sätt och kämpat den här kampen för att stå upp i sin generation för sanningen och stå upp för Guds ord och många gånger så att säga i en kamp mot en institutionskyrka som då har så att säga börjat lägga till olika saker och förändrat liksom i läror och i gudstjänstformer och så vidare och så vidare och så vidare. Och så har det i de här fria församlingarna som då har uppkommit när man då har läst Guds ord och så har man jämfört och så har man sett att ja, men det här som liksom den här institutionskyrkan representerar, det stämmer ju inte med det här. När man läser apostelgärningarna och läser Nya testamentet och ser allt det här som har med andens liv att göra och hur man var frimodig med Guds ord och var noga med att det inte skulle komma liksom någonting utav mänskliga idéer och tankar och blanda upp. Och Paulus, han var ju väldigt noga med det där. Han säger flera gånger, han talar om det här bland annat att utsläck inte anden. Och han säger till sin andlige son Timoteus, uppliva den nådegåva som finns i dig. Och han har olika uttryck också när det gäller detta som har med läran att göra. Han säger till och med så här att bland er själva ska det uppträda lärare som börjar tala det som är förvänt. Alltså det är en sak när problemet handlar om att hålla saker och ting borta som kommer utifrån, men när det kommer inifrån då blir det mycket svårare. Och Paulus, han säger också i andra Timoteus att det ska komma en tid då man inte längre liksom står ut med den sunda läran, utan man samlar lärare som vill liksom kliar i öronen och berättar fabler och så vidare. Och jag måste säga, vi lever lite i en sån tid nu. Och hela kulturen ger ju egentligen uttryck för det man brukar kalla för den kultur vi lever i för postmodern. Det innebär kort uttryckt att det finns inga sanningar. Utan det som är sant för mig kanske inte är sant för dig, men du har din sanning och liksom lite var och en blir salig på sin tro ungefär. Men så kan ju inte en kristen se på det. Vi måste ju verkligen, om någon ska, så ska ju en kristen stå upp för sanningen. Den som är vår frälsare, han är sanningen personifierad. Han säger, jag är sanningen, säger han. Jag är vägen, sanningen och livet. Och sanningen innebär att han är den enda sanningen. Det finns inte liksom på sidan om, det finns inte andra vägar till Gud. Det finns inte alternativa vägar genom Buddha eller Mohammed eller någon annan. Utan det är väldigt tydligt att vägen går genom Jesus Kristus. Och det var det apostlarna predikade, läser vi, att i inte något annat namn finns det frälsning än i namnet Jesus. Och det måste vi hålla fast vid mer än någonsin i den tid vi lever. Jesus är sanningen. Hans ord är sanningens ord. Den ande vi har fått, det är sanningens ande. Och församlingen, Guds församling i tiden, ska vara sanningens stödjepelare och grundfäste, står det.
Så att det är mycket sanning där, och det är det vi ska stå upp för i en värld som där det finns mycket av lögn, därför att lögnens fader, eller denna tidsålders Gud, han står upp. Och det är inte bara det att det är liksom lögnen, för det kanske är lättare att avslöja lögnen än när lögnen är uppblandad med sanning. Man brukar säga att skillnad mellan lögn och villfarelse, det är att villfarelsen nästan alltid innehåller några sanningar. Och vi uttryckte det på ett annat sätt i boken som jag påskriver, att obibliskt plus obibliskt är villolära. Men bibliskt plus obibliskt är farlig villolära. Alltså, och det är det som är problemet, att om man inte är vaksam. För Jesus, han säger så här, att lärjungarna, de var på honom, undrade vad blir tecknet på den här tidsålderns slut och din tillkommelse? Vad blir tecknet? Då säger han, se till att ni inte blir bedragna. Det var liksom det stora tecknet. Se till att ni inte blir bedragna. Och då säger han så här, att många ska komma i mitt namn. Man ska säga att jag är Messias. Varför ska man liksom presentera sig som Messias? Varför kan man inte komma i sitt eget namn? Det handlar om att förvilla och förvilla dem, så att säga, som tror på Jesus, som tror på Kristus. Och som djävulen alltid gör, han gör sken av någonting. Det står att han förskapar sig till en ljusets ängel. Men vi ska vara ett folk som är vaket och alert, och som har den helige ande, som har andebedömningens gåva, som står upp i den här tiden för sanningen, för Guds ord. Och vi vet att det är inte bara en lära som vi står upp för, utan vi ser också att när alla dessa avgudar och allt sammans det här får hållas undan och borta från Guds folk, då vet vi att då kan också Gud bekänna sig till sitt folk, och då kommer också han med den himmelska sanktionen över sitt folk. Då låter han sin ande komma, då är hans närvaro mitt ibland hans folk, och då kan vad som helst hända. Så att jag upplever att det är lite grann här vi står i vårt land idag också, att man liksom, det har blivit ett väldigt kompromissande, och man talar mer om enhet än om sanning. Men enhet har inget eget värde, egenvärde, utan det är alldeles frågan vad man ska förena. Vad är det som förenas? Är det liksom sånt som, så att säga, inte är i överensstämmelse med Guds ord? Ja, då förbjuder ju Guds ord en sån förening. Och det står till och med redan i första Mosebok att Gud satte fiendskap. Va? Säger någon som kanske inte har läst det. Gud satte fiendskap mellan kvinnans säd och ormens säd. Och vi ser det här genom hela den här boken. Ända från de första orden så står det: Gud skilde ljuset från mörkret. Och genom hela den här boken så är det som är den kamp som Gud har, därför att vi ser det gång på gång hur hans folk, och när vi nu talar om Paulus då, som säger att vi ska lära ifrån det gamla förbundet och se det här folket, och se också de här exemplen på hur man avföll, hur man, så att säga, avvek ifrån det som Gud hade sagt. Gud hade ju valt ut ett folk. Gud hade varit ute i folk och sagt att jag ska vara eran Gud,
Ni ska vara mitt folk och jag vill bo ibland er. Det låter väl härligt, eller hur? Gud bo ibland sitt folk. Men det fanns villkor för det här. Det var liksom, det kunde inte gå till hur som helst, utan Gud satte upp villkor. Han sa, för att det här ska vara möjligt så gav han dem de här budorden, de här 10 orden som det står om, att du ska inga andra gudar hava jämte mig. Och så ser vi den här ständiga kampen som Gud har med det här folket, som då gång på gång avvek och började liksom att öppna upp för de här omkringliggande folkens gudar, och man tyckte det var spännande och intressant. Och det står om kungar som kunde åka till andra länder och bli fascinerade utav de avgudaltaren som de hade där, och vi vet hur man liksom drog in, man tog de här attributen, de här altarna, allt det som hade med de här avgudarnas olika med den avgudakulten att göra, och drog in det i templet. Och det innebar ju att Gud kunde ju längre inte låta sin välsignelse vila över sitt folk, utan det blev motsatsen. Folket kom i nöd och olycka och så vidare. Men på gång så kommer Gud tillbaka, och genom sina profeter så talar han till sitt folk om att omvända sig till honom igen, att slänga ut de här avgudarna. Jag ska läsa de 2 första buden som det står i Andra Mosebok 20 och 3 står det så här: du ska inte ha andra gudar vid sidan av mig. Och det andra budet, där uppstår det lite problem, därför att de som läser Luthers katekes, de säger att man ska inte missbruka Herren sin Guds namn. Men går man verkligen till texten så ser man, och det här hade Calvin, han hade sett det här, så att han rättade till det här. Det andra budet är: du ska inte göra dig någon bildstod eller avbild av det som är uppe i himlen eller nere på jorden eller i vattnet eller under jorden. Du ska inte tillbe dem eller tjäna dem, för jag, Herren din Gud, är en nitisk Gud. Det är det andra budet. Men när man då hade tagit bort det här och gjort det tredje budet till det andra budet, så visade sig i slutänden så blir det ju så att det blir bara 9, eller hur? Och då fick man dela upp det 9:e budet, eller det 10:e budet, i 2. Så att det är så vi har fått lära oss 10 Guds bud. Men läser man innantill i Andra Mosebok så ser man att just det här med bildstoder och avbilder och alltihop det här, det är också någonting som Gud förbjuder. Och då ser vi den här dragkampen, det här folket som kämpar genom hela historien. De kämpar den här kampen verkligen, och Domarboken 10:6 står det: men Israels barn gjorde åter det som var ont i Herrens ögon och tjänade balerna och astarterna och även Arams, Sidoms, Moabs, ammoniternas och filisternas gudar. De övergav Herren och tjänade honom inte. Varför talar jag om det här? Det var ju problem då, men sådana här problem har vi ju inte idag. Det finns ju inga avgudar längre, de är ju avskaffade, eller hur? Det är tyvärr inte så lyckligt, utan vi har precis samma kamp att kämpa idag som de hade då. Det är bara det att vi kanske inte alla gånger ser det så klart.
Vi behöver verkligen i det här landet, behöver vi profeter som kan tala, som kan visa oss på, så att säga, vad säger Guds ord, och kunna skilja det ena från det andra. Det var ett bibelord som kom till mig för en tid sedan, som står i Jeremia, att om du skiljer det äkta från det oäkta, då ska det få bli som min mun. Det där är någonting som vi behöver göra i vår tid. Speciellt när man då liksom försöker, man utvidgar gränserna, man talar om ekumenik, och inte minst nu med tanke på att vi har haft besök ifrån Rom här, och det finns en entusiasm inför det här. Frikyrkoledarna är på plats nere i Lund, och man liksom applåderar och tycker att det är fantastiskt att det finns en sån enhet. Men om man bara skrapar lite grann på ytan, så ser man att detta är någonting oerhört konstlat egentligen. Därför att det är precis samma kamp som det handlar om här, när det gäller detta med att blanda, som då har utkämpats genom historien och genom generationerna. Denna blandning. Och nu är det så att jag har läst och gått igenom historien och sett vad som har skett. Verkligen, när de här olika religionerna, och inte minst vad som skedde i Rom när man gjorde, så att säga, kristendomen till en statsreligion, vad som skedde när man öppnade upp liksom både för de romerska religionerna och kristendomen, och det blev en enda blandning under Konstantin. Och så har detta fortsatt. Men Gud, han talar till oss. Han vill att vi i första hand ska söka hans ansikte i den här tiden. Och verkligen höra ifrån himlen. Och verkligen komma tillbaka till Guds ord. Och se vad säger Guds ord. Vad vill Gud tala? Att vi kan höra vad säger anden till församlingen. Att visst är det viktigt med gemenskap åt alla möjliga håll. Och vi ska vinna människor och så vidare. Men den lodrätta kommunikationen är det allra viktigaste, att vi kan höra från Gud. För att allt är inte guld som glimmar. Men vi ser den här kampen. Jag ska bara ge den här lilla bakgrunden här innan jag ska dela någonting annat. Att de här kungarna som då kom så småningom då, det står om dem att de å ena sidan, så står det att en del, de gjorde det som var ont i Herrens ögon, och andra, de gjorde det som var rätt i Herrens ögon. Och det var liksom inte bara en slags beskrivning på hela deras ämbetsperiod, utan det handlade om en sak. Det handlade om detta, hur de, så att säga, tillbad Gud. Och det blev speciellt, kan man säga, märkbart, exempelvis när kungarna vände tillbaka till Gud. Hiskia, han var en sån här underbar kung som verkligen Gud hade rört vid, och som verkligen stod för förnyelse och väckelse i sin generation. Det står, han gjorde det som var rätt i Herrens ögon, andra kungaboken 18:3. Och han gjorde det som var rätt i Herrens ögon, precis som hans fader David hade gjort. Han avskaffade offerhöjderna, slog sönder stoderna, högg ner aseran. Dessutom krossade han den kopparorm som Mose hade gjort. Ända till denna tid hade nämligen Israels barn tänt offereld åt den, och man kallade den Nehustan. Och så står det, Hiskia förtröstade på Herren, Israels Gud. Ingen var som han bland alla juda kungar efter honom.
inte heller bland dem som varit före honom. Han höll sig till Herren och vek inte av från honom, utan höll de bud som Herren hade gett Mose. Herren var med honom så att han hade framgång i allt som han företog sig. Han är en verklig förebild. Han rensade ut det som hade kommit in. Men så kom efter honom Manasse. Han gjorde precis tvärtom, och det står om honom att han gjorde det som var ont i Herrens ögon. Och så liksom tar han tillbaka igen det som Hiskia hade slängt ut och bygger upp altaren och till de här avgudarna och så vidare och så vidare. Och återigen, det som vi läser om här i gamla förbundet, det är nedskrivet för att vi som lever i den yttersta tiden ska liksom kunna ta varning utav det här och förstå att vi måste också i vår tid se upp med allsammans det här. För att, och nu ska du få höra, det står i Bibeln om en kvinna, hon kallas för bruden. Men det står också om en annan kvinna som kallas för skökan. Men bruden, det handlar om Jesu Kristi brud som väntar på att brudgummen ska komma. Och hon vill hålla sig ren, och det står också om Kristus och församlingen som brudgummen och bruden, att han renar henne, han ser till att hon så att säga ska vara redo inför det att brudgummen ska komma. Och hon är angelägen om att det inte ska liksom komma in någonting annat i deras relation. Någonting som så att säga stör den här kärleken. Någon otrohet liksom med några andra gudar eller någonting annat. Utan hon vill bevara sin fräschhet, sin renhet. Och därför så är hon så noga med att inte blanda sig med någonting som skulle på något sätt kunna störa den relationen med Jesus Kristus. Det är för henne det allra viktigaste. Det är det första för bruden. Det är hennes relation till brudgummen, till Jesus Kristus. Och hon väntar på att han ska komma igen. Och hon väntar på allt det här fantastiska som så skrivet om att det ska bli ett bröllop. Och det kallas för lammets bröllop. Där har man gjort i ordning, där har man förberett. Och där ska bruden möta brudgummen. Och det här är den bild som används i Bibeln. Rakt igenom hela Bibeln, ända från det att Gud skapade mannen. Det står om det i första Mosebok att det inte är gott för mannen att vara alena. Och så tar Paulus upp det där och så säger han, när det sägs det så handlar det naturligtvis om äktenskapet, mannen och kvinnan. Men det handlar också om Kristus och församlingen, säger Paulus i Efesierbrevet 5. Och så talar han om det här fantastiska, hur Jesus han håller på och förbereder den här bruden. Som har bestämt sig för att verkligen leva i den här, vad ska man säga, intima kärleken och renheten i sitt förhållande till honom. Det är det första. Det är det viktigaste för henne. Men så har vi en annan kvinna som kallas för skökan. Hon är precis tvärtom. Och vi ser det här, och det är som en mognad på båda de här områdena. Bruden, hon renar sig. Hon väntar på sin brudgum som ska komma. Men vi har också den här kvinnan som orenar sig. Och det här går liksom inte att förena. Det är två parallella ting som inte går att förena. Det är bara så. Och det här talade Levi Petrus väldigt mycket om. När han
i pingstväckelsens början så hade han mycket undervisning om de här bitarna och talade om hur viktigt det här var. Att man inte har enhet bara för enhetens skull, utan enheten har ett värde beroende på vad det är som man förenar. Och så är det. Det är viktigt att vi ser till att vi inte liksom kommer in under något inflytande eller in i någon gemenskap som skapar störningar i den gemenskapen som har med Jesus Kristus att göra. Någonting som vi så att säga inkluderar eller accepterar, men som inte är godkänt i himlen. Och det handlar naturligtvis inte bara om andra, utan det handlar lika mycket om oss själva och våra egna liv och hur vi får rannsaka våra hjärtan och låta våra hjärtan renas ifrån allt som stör den här gemenskapen med brudgummen Jesus Kristus. För att vi vill att vårt liv ska vara välbehagligt för honom. Att han kan se ner på oss och säga: den är min älskade dotter, denna är min älskade son, i vilken jag har funnit behag. Precis på samma sätt som Gud sa om sonen, att vi får leva i det här himlens välbehag och välsignelse, därför att vi har inte liksom öppnat upp för någonting annat som inte är godkänt av Gud, godkänt i himlen. Vi vill leva för honom, eller hur? Och då vet vi det. Och det är ju det som är själva lärdomen också. När vi då läser i Gamla testamentet, så ser vi det att när Guds folk omvände sig, när man så att säga slängde ut sina avgudar och sina avgudaltare och bröt med det som så att säga förorenade, så vet vi att det skedde någonting. Det skedde någonting i nationen. Det är plötsligt så vände sig förbannelse i välsignelse. I tider av olydnad så var det precis som att det gick inte att hålla gränserna. Då fiendehärarna kom in över landets gränser. Man skövlade deras fält och man så att säga invaderade landet. Men när folket vände tillbaka till sin Gud, då vet vi, då hade de också ett himmelskt beskydd. Och Gud var med, han välsignade deras skördar och han välsignade folket. Och så att säga Guds välbehag vilade över hans folk. Och Gud bodde ibland dem. Och det är det som Gud har kallat oss till. Och det är det Gud vill göra också i det här landet. Jag tror på väckelse. Jag tror på ett folk i det här landet som reser sig upp och liksom slår näven i bordet och säger: nu får det vara nog. Nu vill vi inte halka med längre i allt möjligt. Nu vill vi ha reda på: Gud, vad säger du rakt in i vår situation? Vad har du att säga till oss? Vad har du för profetiskt budskap i den här tiden? Hur vill du att vi ska så att säga omvända oss och inrätta oss efter det som är din plan, din vilja för den här tiden? Jag tror att om vi kommer i denna harmoni och i detta samarbete med himlen, halleluja, då har Gud enorma resurser. Han kallas för Herren Sebaot, och det betyder härskarornas Gud. Han har enorma resurser. Det är ingenting för honom att vara med och vända upp och ner på det här landet om han har ett folk som står till 100% tillsammans med honom och inte kompromissa lite här och lite där. För att det funkar inte. Det är inte så att säga välsignat ifrån himlen.
Men Herren, han kallar på oss. Och jag bara känner, jag vill vara med. Jesus, jag vill vara med i den här tiden. Jag vill se väckelse. Jag vill se människor bli radikalt frälsta. Och jag vill se ett folk som blir radikalt upprättat och befriat ifrån alla band. Allt som man har blivit insnärt i. Komma ut ur en babylonisk fångenskap och komma ut i den frihet som är i Kristus. Halleluja, där anden är, där är det frihet. Amen. Tack Jesus att du har en plan idag och för vårt land, Herre. Tack att vi får bara komma till dig och underordna oss dig. Tack att du är vår Herre, du är vår kung, Herre. Och vi vill höra hur du talar, vi vill höra profeter. Det är så profeter i detta land, Herre. De som kan tala ditt ord, Herre, rakt in i vår situation, Jesus. Jag prisar dig, jag tackar dig att du reser upp dem, Herre. Tydliga signaler som gör att folket gör sig redo till strid. Vi ber om det, Herre, i Jesu namn. Amen.